Välkommen till en ny webbsändning, ett ny online church, eller church online, Pingstkyrkan Töcksfors. Det var ju meningen att vi skulle ha ett torgmöte som vi har haft i hur många år som helst. Med tanke på att det kom nya direktiv, att det är max 50 personer, så var vi tvungna att avlysa det torgmötet. För det, vi trodde det skulle komma mer än 50 personer. Oavsett så vill vi inte riskera att dels vi bryter mot några regler. Eller att vi är med och sprider smittan vidare. Så vi avstod det här mötet som vi hade verkligen sett fram emot. Och vi hade förstått att väldigt många hade sett fram emot det. Så vi önskar ju och nå er ändå och hoppas att ni kan följa oss på webben istället. Och idag kommer det en liten andakt ifrån mig, några tankar som jag har försöka att frambringa till er. Sen har vi då hjälp av Matilda Röjdemo som vi har klippt ihop en liten lösning. Vi får ta och göra så gott vi kan, helt enkelt, med rådande läge. Så vi hälsar er alla välkomna till det här mötet idag och önskar att ni kan få med er ett litet enkelt budskap som jag har funderat lite grann på. Jag hade en predikan här om natten som var fantastiskt bra och jag hoppas att jag kan förmedla den på ett sätt som ger dig någonting. Men först så ska vi höra Matilda sjunga en sång för oss. Och efter det så kommer jag tillbaka. Thank you.
Tusen tack ska du ha för det, Matilda. Fantastiskt sång. Med tanke på då att det är väldigt speciella tider idag, nu för tiden, så 50 pers är ju inte många. Vi har kanske inte så många gånger samlingar över 50, men ändå så är riskgruppen de som normalt kommer till oss. Så tusen tack ska du ha för det, Matilda. Fantastiskt sång. Med tanke på då att det är väldigt speciella tider idag, nu för tiden, så 50 pers är ju inte många. Vi har kanske inte så många gånger samlingar över 50, men ändå så är riskgruppen de som normalt kommer till oss. Så vi har ställt in, nej vi har inte ställt in, vi har ställt om. Vi försöker så gott vi kan med de resurser vi har och möjligheter och presentera ett budskap på webben. Vi har även ett samarbete med Svenska kyrkan och ICA när det gäller att köra hem mat till riskgrupppersoner som inte vågar sig ut. Och det löper bra. Det har väldigt uppskattat och det ser ut som att det fungerar bra. Och vi är väldigt tacksamma till alla som hjälper oss med det här. Jag har tänkt på ett budskap idag som jag kallar för något att hålla i. I coronatider, höll på att säga, som vi kan kalla det, så är det ju ganska skakigt. Det är ganska osäkert allting. Lite panik kanske, rädsla, frustration, ensamhet. Ångest kanske någon har. Men jag hörde ett vittnesbörd eller en predikan av en som jag nu mer kan kalla för kollega. En Staffan Hellström i Forshaga. Som hade en väldigt talande bild som jag lånar Staffan. Men den hjälpte mig och spåde vidare på de här tankarna som jag ska försöka att förmedla till dig idag. I det här programmet som heter Robinson, det har börjat nu. Jag har inte tittat på det själv, men jag har ju sett det flera gånger förut. Så finns det en tävling som heter Plankan. Och du har kanske sett den och vet vad den går ut på, men ändå ska jag förklara lite grann. Och det är att du står på några plankor. Ett gäng människor står på några plankor. Och eftersom så dras en och en bort. Och till slut då så är det bara en kvar. En smal planka som du ska hålla balansen på. Och för mig, när jag hörde den här liknelsen, så kändes det lite grann som att det är ju så det är nu. Och det var det liknelsen gick ut på, naturligtvis. Och det känns kanske så att plankorna dras undan. Du kanske är mitt i en sån situation just nu med sjukdom. Eller det kan vara ekonomin. Det kan vara arbetslöshet som jag själv har gått igenom. Jobbigt, frustrerande, oroligt, ja. Permitteringar hör vi talas om varje dag. TV har ju en tendens att blåsa upp, tycker jag. Men samtidigt är det viktigt att vi får information naturligtvis. Men när vi konstant hör det här att det är kris, det är folk dör överallt och det är liksom hemskt. Så det är fort gjort att tanken spinner vidare på att det här är ju livsfarligt. Vi blir rädda, vi blir oroliga, ängsliga. Och du kanske står där på, känns lite grann som att du står där på plankan. Och vaggar lite grann och vacklar i din rädsla kanske. Ångest. Men du står där med, alltså tar du den bilden. Att du står där och ska försöka hålla balansen. Så står du kanske med armarna ut så och försöker hålla balansen. Och helt plötsligt så känner du att nej, nu klarar jag inte att stå längre. Nu faller jag. Och du vet inte vart, du ser kanske inte botten. Som de gör på det här programmet, de åker bara ner i vattnet. Men i det verkliga livet så kanske det ser annorlunda ut. Vi vet inte hur framtiden ser ut.
den kan vara lite osäker. Speciellt idag kanske. Men så tänker du dig den bilden. Att du står där. Och så helt plötsligt så känner du en hand. Som tar tag i dig. Jesu hand. Som tar tag i din. Och du känner. Amen, nu kan jag hålla balansen. På ett helt annat sätt. Men jag har inte en tro, säger du kanske. Ja, jag tror vi alla har enormt mycket tro egentligen. Kanske inte på en Gud som har skapat allt det här. Som jag tror på. Och som kristna tror på. Det kanske inte en sån tro du har. Men du har definitivt en tro. Tänk dig så här. Det står i busstabellen. 8:45 går bussen. Ifrån hållplatsen. Du går dit någon minut före. Bussen kommer 8:45. Du går på, den åker. Det vill du ha tro. På samhället. På systemet. Men som vi ser nu så kanske den tron och det förtroendet som vi har för systemet vacklar lite grann. Med tanke på läget som det är nu. Vi har ju byggt upp det här samhället med mänsklig kraft delvis. Jag tror Gud är med även det naturligtvis. Men vi har byggt upp system, vi har byggt upp förtroende för system. Jag personligen är ju uppväxt delvis i Afrika. Där finns det ju inte på världskartan att du kan gå till busstation och tro att bussen går exakt. Eller att du ens får plats. Eller att du kanske säger som jag hade några anställda när jag bodde och jobbade där nere. I det projektet som vi jobbade i. Helt plötsligt så, men då sa vi att vi börjar 8:00 imorgon. Ja, någon drapp in 10:00, någon kom dagen därefter. Det var liksom inte så noga. Men systemet här är ju så att vi har väldigt mycket tilltro till systemet. Vi ser ju nu hur mycket det är värt. Den tron på systemet som vi har. Väldigt mycket vacklar ju. Du står där. Ser jag en scen framför dig. Du står och balanserar. Och Jesus sträcker ut handen. Det är betydligt lättare att stå. Även om det är en lina, kanske en slak lina. Om du har någon att hålla i. Då går det ju. Tänk dig då att du står där. Låt säga att det känns som att det är en slak lina. Och så helt plötsligt så får du Jesus på höger sida. Den helige ande på vänster sida. Och så står du på Gud. Då har du ju tre att stå på. Eller hur? Och det är det som kristendomen, evangeliet erbjuder. Då är det ju så faktiskt att det kan blåsa ganska friskt runt omkring. Det kan storma, det kan vara osäkert runt omkring. Men du har ju ändå tre punkter att hålla i. Du står på Gud, på helige ande, på Jesus. Då är det tryggt. Det var en som frågade mig en gång. Är jag en kristen? Ja, jag tänkte det kan inte jag svara på. Ganska lätt kanske att falla i den gropen att nej, inte som du lever. Inte kanske som du pratar eller vad du gör. Det har ju inte med saken att göra. Eller hur? Så jag frågade. Eller jag sa det att det kan bara du svara på. Men ska vi göra en deal? Om jag ställer dig en fråga. Du svarar ja på den frågan. Då är du en kristen. Går du med på det, sa jag. Ja, sa den här personen. Jag ställer frågan. Tror du på att Jesus är Guds son? Och att han dog på ett kors och uppstod igen? För att förlåta dina synder och ge dig ett evigt liv. Tror du på det? Nej. Nej, du skulle ju svara ja, sa vi, om du skulle vara en kristen. Men du svarar nej, så du är inte en kristen. För det står i Romarbrevet 10:9. För om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, ska du bli frälst. Men jag vill inte bli som kristna, sa han.
sa den här personen. Jag vill inte bli som er kristna. Nej, men det ska du inte heller. Du ska vara dig själv. Du ska vara precis så som du är. Med dina fel. Ja, med dina fördelar och egenskaper och allt det du har. För hade Gud önskat att du skulle bli som kristna så hade han skapat dig annorlunda. Men det har han inte gjort. Han har skapat dig precis så som du är. Så du ska vara dig själv. Ja, men det blir ju så trångt. Det blir ju sådana här åsiktskorridorer. Det är ju massa saker som du inte får göra. Du får liksom inte göra det. Du får inte göra det. Du får göra precis vad du vill. Men det är inte allt som är bra för dig. Oavsett om du är kristen eller inte så är det ju likadant. Det är ju en del saker oavsett vad du tror på som inte är bra för dig. Om du gör. Det vet du ju. Dricker 3 liter Coca-Cola för dig varje... Du får det. Men det är inte bra för dig. Det är ju samma sak här. Som kristen så får du göra det du vill. Men allt är inte bra. Allt bygger inte upp för att du ska må bra. Och att din tro ska må bra. Och dina vänner runt omkring dig ska må bra. Du står där på plankan eller slaklina eller vad det nu kan kännas som i dagens samhälle. Du har Jesus och Gud att stå på, Jesus helige ande. Du har någonting att hålla dig i. Någonting stadigt, någonting som är tryggt. Som inte förändrar sig på grund av ett virus som vi inte kan se. Eller rädsla eller fruktan. Som kanske är lika farligt och kanske inte lika dödligt. Men du mår ju väldigt dåligt av fruktan. Det är ju ingen tillfällighet att Jesus mest vanliga kommentar till sina lärjungar och till dig är var inte rädd. Det är ju ingen tillfällighet att det är den absolut vanligaste frasen som Jesus säger till sina lärjungar och dig. Den uppmaningen ber han oss om. Var inte rädd. För det som vi läste i Romarbrevet 10:9 så stod det ju för om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och så vidare, då blir du frälst. Det står inte att du kanske blir frälst eller förhoppningsvis eller ja, möjligt att jag tar emot dig. Nej, det står ska. Det ska. Du ska bli frälst, står det. Och tron är ju, det är en gåva. Det är en gåva som du kan ta emot. Du behöver inte jaga efter den. Du behöver inte tvinga till dig den. Det går inte. Utan du får ta emot den. Men du får också avstå. Det är helt ditt beslut. Men om du nu har sagt ja på den här frågan. Jag kan ställa den igen. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herre. Och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda. Ska du bli frälst. Om du säger ja på den frågan. Om du tror på det. Då vill jag gratulera dig, för då är du frälst. Det står så. Och jag skulle uppmana dig till att verkligen berätta det för någon. Att det här beslutet har du tagit. Där står med din mun bekänner. Du kan... Alltså, vi kommer... Har du tagit det här beslutet så kommer vi ge dig den här boken. Nya testamentet. I have decided. Nya testamentet och Saltaren. Du ska få den boken om du har svarat ja på den här frågan. Så det du gör då, det är att du mejlar oss eller ringer. Du går in till pingstkyrka.se och tar kontakt med oss. Så ska du få den här boken som gåva. Och jag skulle verkligen uppmana dig att läsa den här. För om du läser Guds ord. Så får du tankar, du får idéer, du får Gud in i dig. Har du sagt ja till Jesus så är han i ditt hjärta nu. Men det här är vägkartan på ett sätt. Och det är ett levande ord. Så det kommer att ge dig riktning, det kommer att ge dig vägledning, det kommer att ge dig hjälp, uppmuntran.
Och jag skulle verkligen önska att du tog kontakt med oss om du har sagt ditt ja till Jesus. Jag skulle verkligen vilja uppmana dig till att söka en kristen gemenskap. Bor du här i Töcksfors eller i området här så får du gärna ta kontakt med oss. Bor du inte här så gå till en lokal kyrka där du bor. Inte nu kanske, men ta kontakt. För att få den här boken, för den här Bibeln, så tar du kontakt med oss. När du väl har fått den så gå till en lokal kyrka. Sök gemenskap med andra. För gemenskap är svårt just nu. Fysisk gemenskap, men några stycken, visa att du har lämnat ditt liv till Jesus. Tala om för dem, de vägleder dig vidare. Eller om vi får förmånen och välsignelsen att göra det vidare. Är det så att du vill stödja oss i vår verksamhet i kyrkan i Töcksfors, Pingstkyrkan i Töcksfors, så får du gärna nu när Matilda sjunger en sång till, så kommer det fram ett swishnummer. Du kan se det som en digital kollekt. Så kan du skänka en slant om du vill. Det är helt frivilligt. Men vi är väldigt tacksamma för all vår verksamhet bygger på frivilliga gåvor. Så Gud välsigne dig. Och kom gärna tillbaka till pingstkyrka.se. Tack så bra. Nu ska vi få höra till Matilda Röjdemo. Kamp du inte orkar kämpa.
Tusen tack ska du ha, Matilda, för den underbara sången. Han går aldrig förbi dig. Tänk på den bilden igen. Att du står där på slak lina kanske. Eller du kanske för den saken skulle ha 4 plankor att stå på. Det är tryggt, det är gott. Samhället flyter på, livet flyter på. Men det kanske känns som att du faller någon gång. Vems händer ska du falla i då? Och som Matilda sjöng här, han går aldrig förbi dig. Sträcker du ut din hand så tar han emot dig. Skulle du falla, oavsett situation som du är i nu, så kan du falla i hans händer. Med den sången och den texten så vill vi avsluta det här mötet, gudstjänsten, och önskar dig igen Guds rike välsignelse. Tack för att du lyssnade.